Sådär, kul att du kom in på sjöfartsdelen. Som sagt, sjöfart, det är ett ganska stort namn. Men det är så att jag har studerat här nu i Kalmar i ett år och inne på årskurs nummer två. Jag har nu varit ute på sjöfarten på två stora fartyg. Det ena var Stena Line, det andra var IDH. En bulkbåt och en passagerarfartyg. Jag har då både varit längst ner i maskinrum, jag har varit ute på bryggan, jag har styrt och jag har pillat och donat på överallt. Och under min utbildning så har jag också varit och inriktat mig mer och mer och mer vissa utrustning och liknande. Så jag kan gott gärna dela med mig av mina erfarenheter på Kalmars universitet och kanske lite mer inriktning på den. Så min plan på sjöfart är att dela med mig mer information om hur det faktiskt är på ett fartyg och kanske dela med sig lite mer om hur det faktiskt ser ut, hur man äter, hur man bor. För när jag var ute på IDH så var jag borta en hel månad. Och det var, ja, fram och tillbaka, samma fartyg, samma säng, samma mat och liknande. Så det är lite mer av miljöändring att göra på. Så jag tänker att jag delar med mig lite klipp här hur IDH såg ut inuti. Så när man ser på klippet här så det finns inget bättre än att vara på sjön när man får höra klucklet från motorn. Klucklet, ja jag menar från vattnet och från motorn hör man förlåta sig. Det är rätt mysig båt att vara på. Och det här var 79-78 meter lång. Men sen går man till Stena Line. Stena Line istället som är mycket större, 180 meter lång för mig. Nu bara tar jag som ni siffror i huvudet. Och det har jag lite klipp på hur det ser ut här. Och på det här klippet så såg ni både lite från bryggan. På den tiden var jag inte så mycket in för att filma just när man kommer till båtar och hur man höll kameran. Så att många av de här klippen jag sett från IDH och även från Stena Line så var det från min Snapchat. Så det är därför det står på vertikalt och inte från diagonalt. Men det är någonting jag ska försöka förbättra mig till nästa praktik. Här i januari så kommer jag försvinna i hela 6 månader. Från slutet på januari hela vägen fram till juni. Och då kommer jag vara på, ja vi får se. För längre fram i utbildningen så kommer jag få reda på vilka fartyg jag kommer hamna på. Men ni nu som ska börja studera till Kalmar och bli sjökapten själva. Så är jag hjärtligt välkomna att kontakta mig. Så kan jag dela med er lite information om hur det var på i Kalmar, studentlivet eller sjöfart generellt sett. Och kanske få en liten inblick. Så att jag finns tillgänglig. Det är bara att skicka ett PM till mig så kan jag svara på frågorna. Men annars sett så... Det nästa klipp i sjöfarten det kommer nog bli lite mer från Kalmars strandliv och så då. Det är väl riktat att jag ska fortfarande följa fortfarande sjöfartsinriktningen. Men inte så mycket till en personlig blogg men att försöka att få in er till det ni söker till. Så jag hoppas att få se er i Kalmar här till sommar. Hej på er!